Hej och välkommen till dagens video. Idag så tänkte jag att vi skulle prata lite om yogan och vad yogan är. Yogan kommer från Indien och den första skriften inom yoga hittar man omkring år 400. Redan på 1800-talet så kom yogan till västvärlden, men inte förrän på 1900-talet. Så började vi utöva yoga ungefär så som vi utövar yogan idag. Nu så har ju yogan spridit sig och det ligger en yogastudio i nästan varje stad. I USA så är det ännu mer yogastudios och det har verkligen blivit mainstream att hålla på med yoga. Så som vi ser på yogan så är det framförallt asanas, vilket betyder positioner. Men det är bara en av alla delar inom yogan. Det finns 8 olika grenar, men ofta så praktiserar vi bara en eller två av dem. Den mest kända skriften inom yogan är Yoga Sutras av Patanjali. Som är en manual på hur en yogi ska vara och hur man ska göra för att bli en yogi. Det finns många olika tolkningar utav Patanjali Sutras och en översättning på svenska har jag hittat faktiskt på biblioteket. Så jag skulle verkligen rekommendera att gå in och kolla in den. Det finns flera andra olika som jag hittat på engelska, men just den här på svenska beskriver också hur andra översättare har tolkat sutras och försöker göra det till en gemensam tolkning. Du kan självklart också använda yogan bara som en träningsform. Men om du vill komma djupare och hitta en större mening inom yogan och förmodligen och förhoppningsvis få ett lättare sinne, så ska du försöka ta del av alla 8 grenar inom yogan. Den första grenen inom yogan är yama och den fokuserar på hur du ska vara utåt mot din omvärld. Den innehåller att du inte ska bruka våld, inte stjäla, vara sanningsfull, inte girig, leva i celibat eller vara trogen i ditt giftermål, tålmodig, trofast, medkännande, ärlig, inte äta för mycket och inte äta djur, och vara ren i sinnet men även ren på kroppen. Många utav de här delarna tycker jag att vi alla borde jobba på. Och vi borde verkligen försöka att bli bättre på dem. Det är vissa saker som är självklara för oss alla, men som kanske är svårare att förverkliga med oss. Den andra delen är niyamas. Niyama fokuserar mer på insidan, hur du ska vara mot dig själv och hur du ska vara i själen. Det innebär att du ska vara hängiven och tillbe en högre makt. Du ska ha självreflektion. Du ska ha en stränghet mot dig själv. Vilket innebär att du ska försöka ha disciplin. Du ska vara ren i själen. Nöjd. Försöka utplåna dåliga sidor och vanor. Och även att du ska ha självstudie. Med självstudie menas med att för att utvecklas inom yogan så ska du försöka leta informationen själv. Hur du blir bättre. Kanske försöka förbättra dig inom yogan genom att söka dig vidare på nätet eller kanske skaffa någon i form av någon yogalärare eller någonting som kan hjälpa dig att bli bättre. Inom yogan så använder man sig mycket av gurusar, vilket är en form av lärare på deras sätt. Här i västvärlden så är det ju inte lika vanligt att man kan gå iväg till en guru, utan då får man istället vända sig till sina yogalärare för att bli bättre. Om du har en yogalärare som är mer intresserad av andra delar av yogan förutom träningsformen, så kan det vara ett jättebra sätt att gräva djupare. Nästa gren är då asanas, vilket är positionerna, det som vi känner igen som yoga. Den här delen utför man mest för att vara smidig, stark och hålla sig frisk. Vi i väst har kommit på, men mycket senare då till skillnad från yogisarna, att även träning är bra för våran hälsa. Men redan för tusentals år sedan så upptäckte man det här inom yogan. Genom att komma i en fysisk form så kan du också mentalt hitta en bättre koncentration och även fysiskt kunna sitta stilla längre i våra meditationer,
vilket egentligen yogan går ut på senare. Vi kommer alltså närmare vårt slutmål ifall våra kroppar är starka. Inom pranayama, som är nästa gren, fokuserar vi på andningstekniker som får oss att lugnas i sinnet och även bli mer fokuserade. Pranayama betyder livsförlängning, och många yogisar tror att genom att öva pranayama så kan du även förlänga ditt liv. Det finns ett flertal olika pranayamas som är bra för olika saker, och det har även blivit mer populärt med andningsövningar inom hälsa för att uppnå olika mål. Bland annat så finns en väldigt populär profil som heter Wim Hof, som även kallas för The Iceman. Han är känd för att kunna kontrollera sin kropp genom andningsövningar och kunna utstå kalla temperaturer under längre tider. Men dessa andningstekniker har funnits inom yogan i tusentals år. När vi sedan går vidare bland våra sutras, våra grenar, så börjar de fokusera på hur du ska göra för att komma in i meditationen. Det slutmålet är att du ska nå ett högre sinnestillstånd och inte vara bunden till din mänskliga kropp längre. Första delen som fokuserar mer på meditation är pratyahara, vilket betyder att du ska rikta ditt fokus inåt och försöka stänga ute den yttre omvärlden. Nästa steg är dharana. Efter att ha stängt ute omvärlden så ska du försöka fokusera endast på en punkt och försöka stänga ute tankarna. Sedan går du vidare till dhyana, där du går in i ett djupare stadie där du kan släppa punkten och bara vara inne i dig själv. Sista steget och slutresultatet som man vill uppnå inom yogan är samadhi, där du stänger ute allting och du är inne i ett högre sinnestillstånd där ingenting runt dig spelar någon roll. Du har inga känslor, inga tankar, inga behov och är därmed inte längre bunden till din mänskliga kropp. De här sutras ligger som sagt i grunderna för yogan, men det är förmodligen inte det som de flesta tänker på som yoga. Jag tycker att man kan ta det som passar en själv inom yogan. Vill man gå djupare så tycker jag att man ska göra det. Vill man bara fokusera på asanas, själva träningsdelen utav yogan, och få ut fördelarna utav den, så tycker jag att man ska göra det. Men är du mer intresserad av att fördjupa dig inom yogan, så kolla in texterna utav Yoga Sutras av Patanjali. Den kan vara svårtolkad, men det kan ändå vara ett bra steg för att få ett litet begrepp om vad yogan är från grunden. Genom att försöka lära dig mer om yogan så är du en bra bit på väg till att bli en yogi. Om du gillar den här typen av video och vill ha fler, lämna gärna en kommentar. För att inte missa mina videos så prenumerera gärna på kanalen. Jag hoppas att du tyckte det här var roligt och att vi syns i nästa yogavideo. Namaste och tack för att du har velat lyssna på mig.